Vårt hjärta slår oavbrutet genom hela vårt liv. Det ser till att blodet ständigt flödar genom blodkärlen i våra kroppar. En vuxen människas hjärta slår ungefär 70 slag i minuten, hos barn i siffran runt 90 slag per minut. Vid hård belastning kan slagantalet öka markant. Ett exempel är när man cyklar uppför. Då kan hjärtat slå 160 slag per minut eller till och med ännu mer. Hjärtmuskeln måste slå med stor kraft och till skillnad från till exempel en armmuskel är hjärtmuskeln ihålig. Efter joggingrundan väntar genast nästa strapats för Marcus. Hans flickvän ska flytta. Alla är varma om hjärtat och blodomloppet får jobba ordentligt. Egentligen är det ju två olika kretslopp. Vi tar en titt inuti. Vi tänker oss att vi följer blodkropparna på deras färd genom Marcus kropp. De flyter fram genom ett slutet system av biologiska rörledningar, ådror. Blodflödet drivs av hjärtat. Vi kommer att passera det två gånger under vår rundtur, fast på olika sidor. Okej, då kör vi. Som sagt, blodet transporteras genom ett vitt förgrenat nätverk av ådror, eller blodkärl som de också kallas. Och blodet flödar också hela tiden tillbaka till hjärtat för att sen återigen pumpas ut i kroppens mest avlägsna delar. Därför kallas det här systemet för blodomlopp.